Vem är Sveriges största hockeyspelare genom tiderna? Oh my god. Det finns ju så många. Det är svårt att säga vem som är bäst genom tiderna. Vi är så många, men vi har ju Tumbull, Stärner, du har ju Sudden, du har Foppa. Alltså det är hur många som helst. Lidström. Alltså men jag glömmer kanske 20 till som kunde vara bäst. Jag tror vi alla har olika tider när vi spelar. Så, ja. När vinner Toronto Stanley Cup? Oj, ja, de har varit utslagen i natt. Det var lite jobbigt tyckte jag. Jag trodde faktiskt att de skulle vinna sjunde ännu, för att de har ju åkt ur Boston här i 3 år i rad. Så det, jag är lite i sorg idag. Vilket NHL-lag borde värva Tre Kronors förbundskapten Rickard Grönborg? Oj, allihop. Jag tycker han är jäkla bra. Vem är Sveriges nästa superstjärna i NHL? Oj, nästa svenska. Ja, vi har ju två där borta. Det är ju Elias och vad heter han nu i Buffalo? Är det Rasmus Dahlin du menar? Och Rasmus Dahlin. Två har ju potentialen att bli verkligen bra. Och de är ju bra redan. Vad tycker du om NHL-spelare i OS? Hur ska man lösa problemet så man inte missar alla stjärnor? Det måste lösa det helt enkelt, för det är ju när alla kan vara med, det är ju då det blir som bäst. Då kan ingen ha ingen ursäkter, utan man bara, då kan alla spela och verkligen få chansen att få se alla bästa hockeyspelare.